Pontus Andersson, plötsligt med upp i Umeå, berätta. Jo, det är kul att vara här, kul att få chansen att vara med och testa med det här ssl laget i Storvretta, det är riktigt roligt. Så. Hur gick tankarna när du fick veta att du skulle spela första matchen? Eh, det var riktigt kul, jag blev lite nervös i början, kände kändes lite, eh, vad ska man säga, lite spänt men det gick snabbt över efter halva, andra då, eller halva första, så var det lugnt igen. Du matchades med Staffan Jakobsson, hur var det? Jo, det var riktigt kul faktiskt. Uh, han är riktigt duktig. Han var med och coachade och gjorde så att uh, det blev lättare att spela och jag förstod lite mer vad de hade i tankarna när de spelade också. Hur var det att möta Sparta från Tjeckien? Jo, ja, det var lite kul. De var lite tuffa i här kamperna men det var att bara att ge tillbaka och köra hårt och få rull på dem. De var hyfsat duktiga men vi är lite bättre. Och vad tycker du om lagets insats idag? Jo, jag tycker det är bra. Uh, vi krigar på, vi trycker på hela tiden. Vi kanske tappar lite grann men vi kommer tillbaka och fortsätter kriga så det, det är grymt. Och Nästa match är alltså SPV. Vilka förväntningar har du där? Ja, jag vet, inte. jag vet inte riktigt. Jag har inte mött dem förut. Jag har inte hört om dem förut. Så... Men Det ska bli kul att... att se om dem. Annars, till vardags i juniorerna, hur går det för er? Eh, jo, det går bra. De är nere på Caprizone Cup nu och kör. Jag vet inte riktigt hur det har gått för dem. Jag tror att de hade match nu ikväll. Jag har inte hört någonting, men det går rätt bra. Försäsongen har lägger på bra. Vi ser... Jag tycker det ser ljust ut för kommande säsong. Har du hälsning till eh, Ja. Tryck på i Caprisoni Cup och se till att ta hem alltihopa. så ska bli grymt. Tack så mycket. Tack själv.